Ja. Hej och välkomna ska ni vara till oss här på TV4 söndagen den 29 augusti. Två långfilmer ska vi bjuda på ikväll. Klockan 6 då börjar en svensk komedi med bland annat Nils Poppe. Tre glada tokar. Och så sen alltså den amerikanska actionkomedin i svarta jorden. Kvart i 8. Nu innan den svenska långfilmen Tre glada tokar så ska vi från i torsdags lyssna på Ernst Hugo Järegård när han läser Sven Rubins Stekt fläsk. Stekt fläsk. Jag tog en tur till ett soligt land. Ibland längtar man till en sandstrand. Det var en sista minuten biljett. Egen toalett och priset var rätt. De packade in oss i ett litet plan och gav oss instruktioner om man inte var van. Om syrgas, flyt, väst och bälten med mera, och när vi kom fram då började folk applådera. Stekt fläsk. Danska, tyskar och britter, folk som ligger och folk som sitter. Stekt fläsk, vita, skära och röda, bruna, feta och spröda. Stekt fläsk, skinka, fransyska och sidfläsk, vändstekt, saftigt och segt. Stekt fläsk, ingen behöver stressa, nej, bara att steka, bara att pressa. Stekt fläsk, man kände djupt inne att det här var en stor dag. En flygvärdinna tog till orda. Hon sa: "Haha, så bra, allting ska gå om alla sitter kvar med bältena på. Och sen när ni ska stiga av så ta det lugnt. Det är ett krav. En DC-9 kan bli så trång om alla ska ut på samma gång." Stekt fläsk. Vi slussades käckt av en kvinna i lustig dräkt till en buss. Det var hett. "Det finns fläkt på rummet", sa hon, "så vitt jag vet. Och från balkongerna skymtar man havet. Och dit vill ni gärna, så vitt jag förstår." "Visst", ropa alla. "Så fort som det går." För resten, hon sa, var sinnet immunt. Vi kunde bara se nyanser i brunt. Hotellet var mycket ospecificerat. Det mesta var tämligen improviserat. Men nog var man villig att strunta i det. För spriten var billig. Och det fanns ju tv med 4 kanaler och några till. Dubbade filmer och dålig bild. Men vem tänkte stanna inne på hotell? Nej, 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 ja, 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 ja. Mycket stekt fläsk på diskoteket ikväll. Ja, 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 ja. Stekt fläsk. Och nästa morgon, då fick man frukost som kallades kontinental och bestod av ett ägg och en brödskiva, smal. Kaffe, något slags. Svårt att vara alla till lax. Sen, då var det äntligen dags.
och bege sig till stranden och försöka hitta en lucka i sanden. Och där där kunde man ligga och jäsa och smörja med olja, steka och fräsa stekt fläsk. Danskar, tyskar och britter, folk som ligger, folk som sitter, stekt fläsk. Skinka fransk och sidfläsk, vänstig, saftigt och segt. Segt fläsk. Ingen behöver stressa. Bara att steka, bara att pressa stekt fläsk. Solskyddsfaktor kan kvitta. Det gäller ju inte mer än en vecka. Stekt fläsk av sol kan man aldrig få för mycket. Hösten är på väg. Sista rycket! Stekt fläsk från morgonen till kvällen. Solen, den ska in på alla ställen. Stekt fläsk. Ingen behöver stressa. Bara att steka.